نستا vi skulle bestämma talet A sedan. Vi tittar på A där då. Så har vi A upphöjt till en fjärdedel. Är lika med 2. Så mitt mål, eller vårt mål, är att svara A upphöjt till 1. Är lika med någonting då. Så för att bli av med en fjärdedel där. Så jag skulle upphöjt den med 4. Och det gör jag också på högerdelen. Så har jag bara A kvar. Därför att A upphöjt till en fjärdedel multiplicerar med 4. Är ju 1. Och det här är ju 16. Så A måste vara 16. Okej? Okay? Och B då, vi gör likadant med B. Så har vi A upphöjt till en tredjedel. Upphöjt till 3. Är lika med 4 upphöjt till 3. Och den här blir 1. Så har vi A är lika med 16 gånger 4 är ju 64.